canale ESM Video, Soyuz, nu vi spelar Minecraft! Visste ni att folk idag har Minecraft på Facebook? Ja, sant. Jag tror inte ni visste det. Men det kan man! Och det är gratis. Istället för att ladda ner det med tid så kan man... Ladda ner det med tid? Det är samma sak. Nej, alltså utan tid. Vad gör du? Jag ska göra en chest room. Så att vi kan lägga på sak. Han ska göra en chest room. Hörde ni det? Han ska göra en chest room. Hör ni det? Men jag bygger det. Vet ni vad en chest room är? Den mamma, de kan inte se. Lägg dem facklarna. Okay. Förlåt. Alltså jag var lobbig. Ja, du är alltid. Nej, och vad? Du har alltid det. Så, nu kan den se. Äntligen. Om man håller musen, kolla vad kolla. Om man håller musen, kolla vad kommer hända. Lol. Lol. Det är la, lo, la, la. Ni tror att vi har fått det, vi har ingenting. Jag gillar att ha hus under jorden. Visa dem mitt hus. Kolla, diamant. Det där är just. Där han sover. Där sover. Och vi ska göra typ en så här vägar. Vi har hittat inte jättebra grått grej. Kolla. Ser du, man tror att det är en gubbe som sover. Kolla. Jag önskar jag kunde